Okej, så har vi vår miniräknare, T830X Pro. Så ska vi kika lite grann på de vanligaste funktionerna. Vi kan börja med knappen Mode, för den styr lite de grundläggande inställningarna på miniräknaren. Ni ser till exempel att det står deg här uppe. Det står för degrees, och det är det vinkelmått som vi vill använda, men det finns andra. Nu är default degree, men det kan ju vara så att det har råkat bli någonting annat. Ni styr det med de här piltangenterna för att ändra, och när ni är nöjda så trycker ni enter. Och då kan ni se här att nu kommer det upp rad här uppe. Nu är vinkelmåttet radianer, men det vill vi inte ha. Så ni ska se till att det ska vara degrees. Så får vi byta på det. Där ska vi se. Ja, så. Enter och clear. Och det här kan ni göra. Jag vet inte om jag ska ha med det. Jo, det kanske ska. Jag tar bort den nu igen. Men den är viktig. Okej, nästa sak som kan uppstå, det är när ni gör aritmetik. Vi behöver inte gå igenom räknesätten. Men låt säga att ni gör någonting här, 5 sjättedelar. 0,833, och så kanske man håller på med att multiplicera lite grann, gånger 9. Lika med plus 3 genom 7. Ah, vi ska ha någonting som blir lite jobbigt här. Ja, vad är detta nu? Och så kanske man vill ha det här exakt. Då finns denna tangenten ovanför enter, den röda. Om ni klickar på den, så om det inte har blivit ett irrationellt tal som pi eller något sånt där, om ni inte har använt det, då kommer min räknare klara att göra om det här jobbiga decimaltalet till en förkortad bråkform. Mycket användbart. Då trycker ni på den igen, så kommer ni tillbaka så ni kan växla mellan de här två skrivsätten. Den där tangenten är mycket bra att hålla koll på. Vi tar bort de här grejerna igen. Sen ska vi kolla på sinus och cosinus och tangens, våra trigonometriska funktioner som vi vill kunna använda oss av. Om ni vill ta sinus för en vinkel, man tar ju sinus för en vinkel, alltså den är då uttryckt i grader. Till exempel sinus för 30 grader. Det står inget gradtecken här, men det här är underförstått 30 grader. Här behöver man faktiskt inte sluta den här parentesen, utan det klarar miniräknaren av ändå. Så trycker jag enter här nu, så får jag sinusvärdet för 30 grader. Men man kan ju sluta den också, det gör ni där. Det ser lite trevligare ut, men det ger samma resultat. Och på motsvarande sätt med cosinus och tangens. Sen så under den här, på samma tangent, så står det sinus uppe till minus 1. Det här är den här inversa funktionen, som då tar som argument, med det menas att inmatningsvärdet, variabeln om du så vill, det ska nu vara en sidlängdskvot, till exempel en halv. Låt oss kolla på en sådan triangel i GeoGebra. Jag växlar över till GeoGebra här. Så här ser en 30-60-90-triangel ut, och sett från den här vinkeln som är 30 grader, sinus för denna vinkeln är då definierat som den motstående kateten dividerat med hypotenusan. Och då ser vi att det stämmer. Kvoten på sidlängderna är en halv, och då är vinkeln 30 grader. Och på omvändningen då, inversfunktionen, om jag vet att jag har en triangel, om inte den här vinkeln hade varit känd, och jag har en triangel som ser ut på det här viset där den sidlängden är 1 och den här sidlängden, hypotenusan, är 2. Med min arkfunktion, med min inversfunktion, alltså sinus upphöjt till minus 1, då kan jag bestämma vinkelns storlek. Vissa vinklar är enkla, till exempel just när sinus, alltså motstående genom hypotenusan, när det är en halv, så kommer man till slut att lära sig att ja, men då är den 30 grader. Så det där är ju viktigt att komma ihåg, definitionen av sin och cos och tangens. Det står i formelsamlingen, men och använd den till dess att ni kan de här definitionerna utan till. All right, åter till miniräknaren. Så håll koll på det här att sinusfunktionen, där ska ni ha ett argument. Det ni ska stoppa in här är en vinkel uttryckt i grader, och då spottar den ut en sidkvot. När ni istället använder arkfunktionen, eller uppe till minus 1 inversfunktionen, för det första så kommer ni åt genom att trycka 2 gånger. Trycker ni fler så kommer den hyperbolikusfunktion, men den ska vi inte använda. Men tryck några gånger på den här. Ni har funktionen sin uppe till minus 1. Nu kan ni stoppa in en sidkvot
på den. Det vill säga den motstående katetens längd dividerat med hypotenusan. Låt oss anta att den är till exempel, motstående katetern är kanske 7 och hypotenusan så dividerar vi med det, vi vill säga att den är 13. Och så stänger vi den parentesen, behövs alltså inte men vi gör det. Ja, då vet vi. Okej, sett från den vinkeln så är det den vinkeln 32,6 grader. Så från sidkvot till grader, då använder ni arcsin. Från grader så använder ni den vanliga sin från sidkvoten. Så det är värde om. Funktionerna, viktiga. Vad har vi mer för bra saker? Jo, det kan vara, ni ser, det finns ju många funktioner här och vissa kommer man åt via den här tangenten som heter second. Då kommer man åt de lite blå markerade funktionerna. Till exempel den här answer, den är väldigt bra. Om jag vill använda det svar som jag precis har räknat ut i en kommande beräkning så kan jag göra det genom second och det här minustecknet. Så det kanske är så att jag vill, okay, jag vill ta sinusvärdet för den här vinkeln. Jag vet att det ska bli 7 trettondelar. Låt oss kolla om det blir det. Så då får jag göra sinus och sen vill jag använda det värdet som finns här. Då kan jag göra det genom second answer. Så sluter den parentesen. Och så klickar vi på enter. Och då ser vi att vi får fram 0,5384. Är det verkligen samma sak? Jag tror inte den här tangenten funkar. Man kan prova att trycka på att få ett exakt värde. Jo, det fick vi. Så det stämde. Då fick vi tillbaka den här sidkvoten som vi hade. Så nu har vi gjort funktionen i båda riktningarna, 7 trettondelar. Men det här ser ni användningen av knappen answer. Mycket användbar knapp. Ni ser också andra funktioner som ni kan ha nytta av, roten ur till exempel, 1 dividerat med, blandad form har ni, procent sitter här uppe. Det är väl de som ni framförallt har nytta av. Men då ska vi prova med att lösa lite ekvationer som avslutning på det här klippet. Så jag rensar det här nu, bort med detta. Så låt oss lösa någon ekvation. Vi kan ha, låt oss säga att vi ska hitta skärningspunkten mellan två stycken linjer. Och då kommer vi använda numsolv. Numsolv löser det mesta. Polysolv, den löser andra gradsekvationer och tredje gradsekvationer. Det har vi ingen nytta av i den här kursen. Sysolv, den löser ekvationssystem och det gör vi inte heller i den här kursen. Men numsolv löser allt möjligt. Ja, inte just de här, men godtyckliga kombinationer av funktioner. Så vi tar den och ni ser den är ju i ljusblått här så då kommer ni åt den via second och sin-tangenten. Så nu har vi den där. Och här ser ni, slår in en vänster och en högersida. Så låt säga att vi har två linjer. Vi säger att vi har 2x minus 3 och här kan jag använda detta minustecknet. Det går bra. Men låt säga att den andra linjen är minus 4x plus 7. Då kan jag inte använda det minustecknet. Därför att det minustecknet indikerar att koefficienten är negativt. Vi har ett negativt tal. Det minustecknet säger att jag ska ta en term minus, en subtraktion minus ett annat tal. Men minustecknet framför en koefficient, det här är lite krångligt, jag vet det. Men det kommer inte fungera att sätta den minus för då tror den, då kommer den sakna någonting framför det minustecknet. Men det här minustecknet, ni ser det är lite skillnad i dem. Det går utmärkt att för man då använder för att skilja på att det här indikerar att den här fyran är negativ. Och jag hade 4x och sen säger vi plus 7. Plus 7. Jag vill lösa den här. Jag vill ta reda på x-värdet för den skärningspunkt mellan de här två linjerna som finns. Och när jag har slagit in det här så trycker jag på enter. Och då står det här, edit variable if needed. Det behöver jag inte. Då trycker jag på pil ner, det är den här. Och sen frågar den då, solve för x. Ja, det vill jag. Då trycker jag enter. Och sen så kommer den här, enter solution bounds. Det betyder att den behöver veta var den ska leta efter min lösning. Och det här, ni ser det är minus en gogol till plus en gogol ungefär. Det är väldigt, väldigt stora tal.
Vi vet ju att det är inte så mycket vi skulle kunna slå in någonting annat. Lägg också märke till att det är det här minustecknet som finns här nere inom parentesen. Men det går alldeles utmärkt att använda det här, de här gränserna. Bara, ni behöver aldrig göra någonting åt dem egentligen. Så här trycker ni bara Enter, Enter och sen så Solve. Och då får jag mitt svar här. 1,666667. Vi kan ju kika. Vad är det vi har gjort egentligen? Låt oss kika på det här i GeoGebra. Det går snabbt. Så här har jag ritat de båda linjerna i GeoGebra. Vi ser att de har en skärningspunkt där. Låt oss kolla så att det är den här 1,6667. Skärning mellan två objekt. Blå, grön, jag får en punkt. Och ja, titta. Här får jag y-värdet också. GeoGebra är bättre. Men har man inte det tillgång till den, ja då funkar det även med miniräknaren. Okej, vi tar ett exempel till. Låt säga att jag vill, om jag inte har GeoGebra, låt säga att jag vill ta och hitta skärningspunkten mellan en exponentialfunktion och en linje. Jag vill hitta den här punkten, fast jag vill göra det på vår miniräknare. Ska vi kolla på det också? Det är det sista vi gör nu. Så nu har jag rensat maskinen igen och vi går till NumSolve. Och så knappar vi in, vi hade en funktion 2,3. Multiplicerat med, så har vi en förändringsfaktor här, 1,07. Och den skulle vi upphöja till x. Och sen skulle det då vara lika med en linje. Och den linjen var 3. Jag tror inte jag behöver skriva gånger x här, men nu gör jag det ändå. Minus 5. Och här går det bra att använda det minustecknet. Så här har vi en ekvation. Den här är för övrigt omöjlig att lösa analytiskt. Jag har två stycken funktioner, en linjär och en exponentiell. De pratar inte bra med varandra. Vi måste lösa en sån här ekvation numeriskt. Det finns inga verktyg. Så nu gör vi det här. Då trycker vi Enter när vi är nöjda med den här inslagningen. Och vi behöver inte edit. Vi är nöjda med vår variabel. Så vi tar ett steg ner. Däremot löser vi för x. Och de här gränserna, de behåller vi. Behöver inte göra någonting. Så låter vi den jobba lite grann här. För att se. Här kommer den fram till vårt svar. X är lika med 2,579. Och låt oss kolla på det här. Och se om GeoGebra håller med om detta svaret. Och här har vi vår funktion. Då tar vi det här. Skärning mellan två objekt igen. Mycket användbar funktion. Klicka på den ena. Och den andra, och går tillbaka här och ser att det är samma svar, 2,58. Vill vi ha mer noggrannhet, är det gå till inställningar, kugghjulet och väljer kanske 5 decimaler. Och sen är det, trillar fram samma decimalutveckling som för miniräknaren, 2,57952 och så vidare. Och här får vi då dessutom y-värdet, vi håller för den korrekta koordinaten. Med miniräknaren hade vi behövt stoppa in det här x-värdet i exempelvis denna funktionen. Och då kommer den att spotta ut det här värdet 2,7,3,8. Det kan man förresten göra här i GeoGebra. Det har jag inte visat, men om jag vill veta funktionen g's värde i den här x-koordinaten för punkten a, då kan man göra det på det här viset. Då säger jag g av, och nu jag vill inte skriva det här värdet en gång till. Och då kan man referera till den här koordinatens x-värde genom att skriva litet x, parentes, stort a, return. Så vad den gör här nu är att den tar funktionen g, och det är vår räta linje, och värdet i x-koordinaten för punkten a, och punkten a är vår skärningspunkt. Så den tar, räknar ut y-värdet för x-värdet 2,57. Och det kommer bli de här 2,738. Det där kan vara rätt bra att känna till också. Ja, nu säger vi stopp för den här gången.